Jag har en koja i en björk. Det är björksaft. Egentligen heter det sap. Saven är näring till alla hängen och knoppar när de ska slå ut. Det här är hanhängen. Sav är sött och gott. Men nu ska inte jag ta mer. För björken ska få ha kvar sin egen saft. Jag sätter igen hålet med lite modellera som plåster. Min kusin har också en koja fast den är en tall. Det finns massor av hanblommor. De är alldeles ulliga av frömjöl. Det finns hornblommor också. De är små och röda och de sitter längst ut på tallgrenarna. Det är de som ska bli kottar sen. Det finns hornblommor på björken också. De sitter på ett hänge. Fast det växer inte ut förrän löven har kommit. Här är både han och honhängen. När hanblommorna rör sig i vinden så blåser frömjöl från dem till honblommorna. Då blir honblommorna befruktade. Då har alla löv slagit ut och det är mycket varmare. Vad många vitsippor. Vad konstig den ser ut. Ja, för den är nästan vissen. Fast den har fått frön som ska leva vidare. Få se. Tack. Titta, de här små frönen ska bli 5 vitsippor. Ja. Fast björkens nöt är lika liten. Och den här vingar. Här ligger den på ett björklöv. Tänk att en sån här liten nöt kan växa upp till en stor, stor björk. Jag har en koja i en tall. Den växer på ett berg. Den kan växa där för den har jättelånga rötter. De växer ner i bergets sprickor. Ibland sitter jag och tittar i min kikare.
Och så är jag en stjärna långt borta. Och ängsull och en annan tall. Den växer där det är väldigt fuktigt. För tallen kan trivas både där det är fuktigt och bergigt. En dag får jag se en älgko med sin lilla kalv. De äter tall och granplanter och skott. När de bajsar blir det bra näring till tallen. Här får en liten tallplanta näring från älgen. Så älgen och tallen hjälper varann. Ibland ser jag små djur. De får också hjälp av tallen. Här är en liten skalbagge. Den känner sig för med antennerna. Nu suger den saft från ett tallbär. Hon har en sugsnabel och den kan den stoppa in i bäret. Min kusin har en koja i en björk. Det finns det också småkryp. De får hjälp av björken. Jenny letar om hon kan hitta något småkryp. Det är en mätarlarv. Den liksom mäter vägen när den går. Den äter björkblad. Den ska bli en fjäril. Fast nu ser den ut som en liten grön mask. När den blir rädd ställer den sig i skyddsställning. Då lägger man en pinne. Nu är nog min skalbagge mätt. Så nu ska jag gå hem. Hör du vad det låter? Det är en träpipräka. Den sitter i toppen på granen och sjunger. I den här granen finns det ett ormråksbo också. Ungarna är hungriga. De är bara en vecka. Mamman och pappan flyger högt upp i luften. Letar efter mat till ungarna. De har väldigt bra syn.
så de ser ormar och möss långt nere på marken. Ibland blir ungarna trötta. Då somnar de. Det finns så mycket myggor i granskogen. Mygg trivs där fuktigt. Här klättrar en mygga på en fläke. Det är som en stor gran för den. Och många av fräken blir som en hel granskog för myggorna. Myggorna biter ormvråksungarna också. Men paddan den äter myggor. Paddan trivs också i granskogen. Här tog den en mygga. Myggorna är mat till många djur så de behövs också. I granskogen växer harsyra. Deras blad är goda. Skogsstjärnan trivs också fast det är så mörkt under granen. Den lyser som en liten stjärna i skogen. Vet att granen också har blommor. De ska bli korta sen. Inuti kotten finns frön. Och de blåser i vinden för de har vingar. Många djur tycker om granfrön. Till exempel ekorren. Och fåglarna äter också granfrön. Fast det här lilla fröet ska jag plantera. Då växer det upp till en stor, stor gran. Den här granen är nog lika gammal som jag, 5 år. Fast den här granen, som träpipelärkan sjunger i, den är nog mer än 100 år. Så granen kan bli mycket äldre än människan. I min nötskrika. Den är fin. Den har ett ekollon i näbben. Det passar bra för vår koja är byggd bakom en ekrot. En gång var den här eken jätte. Det är hög, men sen blåste den ner. Det är min kusin och jag som har kojan i eken. Jenny, titta, jag hittar.
inte att något kom. Vi är ingången till kojan på taket. Och stammen har fallit ner på ett annat träd så det är jättelångt till marken. Aj, jag menar inte det. Det är ekollon. Ska vi plantera det? Ja, det växer upp till en ny ek. Ja, det ser ut som en liten gubbe med hatten på sned. Vi ser om vi kan hitta fler. Fast vi tar inte för många, för djuren vill äta ollonen. Fåglarna också. Vi tar bara tre. Vilken fin tavla, Jenny. Ja, det är nätskrikan. Den har blå fjädrar. Ska den äta upp ekollonet? Ja, fast ofta planterar den ollon åt eken. Så eken och nätskrikan hjälper varann. Vad bra. Så här gör nätskrikan. Först borrar den ett hål, sen stoppar den ollonet i hålet. Sen tar den ett löv och täcker gömstället. Kom för att se. Nu kan det växa upp en ny ek på vårt tak. Ja. Och då kan nötskrikorna komma hit och äta.